Vilka minnen från Let's Dance tar du med dig? Åh, det är så många minnen, framförallt för att det är så otroligt kul att dansa och röra på kroppen, det tycker jag är kul. Och så tar jag med mig att alla gånger man ska försöka öva sån här lyft liksom, du vet, och det är väldigt lätt, man kommer upp i luften, men ibland så blir man bara hängande där, så man vet inte hur man ska komma ner, och då skrattar man väldigt mycket, det är kul. Och sen så har vi så roligt när vi gjorde den här, vi gör ju en lagdans idag tillsammans med Jonas Hallberg och Alex. Och det är jätteroligt att få göra någonting ihop också. Det är ett av mina bästa minnen, vi har skrattat så mycket. Mm. Hur väljer ni gäster till Nyhetsmorgons soffa? Och det är massa olika, det jobbar jättemånga människor med att ringa till folk och be dem komma till programmet. Och det är dels sånt som är nyheter, när det har hänt saker som man måste prata om. Och sen är det sånt som vi tycker är spännande att prata om. Och ibland måste vi också lära, det kan handla om vad man ska äta eller hur man målar naglarna eller sånt där som vi tror att folk är intresserade av. Mm. Vad missar du inte på TV? Jag missar inte Nyhetsmorgon. Jo, fast jag sitter där själv, så det blir lite jobbigt. Jag kan ju titta på TV när jag själv är där, det blir ju konstigt. Sen tittar jag på TV-serier, jag älskar en så här sjukhusserier. Grey's Anatomy tycker jag är jättebra, det brukar jag titta på. Gillar du också det? Ja, någon annan plan. Och sen tycker jag om, Antikrundan tycker jag är roligt också. Ja. Och Lyxfällan. Ja, tycker jag också är roligt, för då tänker jag att vad skönt att inte jag gör om med så här mycket pengar i alla fall. Så, tänker jag. Mm. Och sista frågan, vem är din drömintervju och varför? Jag skulle så gärna vilja intervjua Amerikas president Barack Obama. Det hade varit riktigt spännande. Jag skulle vara fruktansvärt nervös. Men han har ju rätt mycket koll på vad som händer i världen och så. Det vore spännande. Mm. Vad bra. Ja. Vem skulle du vilja intervjua? Ja. Ingen aning. Vad har du för idol? Musik. Lyssnar på musik? Ja. Vem är din idol? Jag lyssnar mest på hårdrock. Nej, vad kul. Vilket är det bästa bandet? Green Day. Green Day. Det är, de är ju skitbra. Okej, där har du Green Day. Här får du en intervju med Green Day. Mm.